Hej, det här är Niklas Folkegård på kursen 3D-modellering och animation i open source-miljö. Den här videon är en del av uppgift 4 på kursen. Nu ska vi sätta ett konturförstärkande bakljus. Och vi går tillbaka till View layer. Markerar den här arialampan och sen så duplicerar vi den, flyttar den fyra enheter ner i Y-led lägger den i kollektionen D2. Sen skapar vi en ny, ett nytt viewlayer som vi kallar viewlayer D2. Markerar D2, inverterar markeringen och exkluderar allting utom kollektionen D2. Sen är det dags att ställa in den här area lampan så att den beter sig på samma sätt som spotlighten gjorde i C2. Vi skapar en constraint damp track. Vi sätter den att peka på D2, torus, i minus z. Och flyttar jag på den här nu så pekar den hela tiden mot torusformen. Nu flyttar jag ner den här så att den får minus 6 i z-led och det gör jag med g, z, minus 12 för den låg ju på 6 plusenheter förut. Så här ser det ut, 6, 2, minus 6 och scenen blir alldeles svart. Jag provar nu att öka power. Det står på 100, ökar till 1000. Och det går nu att ana en liten, liten kant av ljus på torusformen. Jag stänger av skuggorna och då blir den en lite kraftigare kant på det här viset. Skuggorna är inte nödvändiga i den här ljussättningen för att här ska vi försöka skapa då ett konturförstärkande bakljus. Det kallas också för backlight eller rimlight. Och målet nu det är att flytta den här arealampan lampan och se hur mycket kontur du kan få fram. Och du kan också prova att dra upp styrkan. Jag drar upp den till 3000. Och kanske flytta bort den lite grann så där. Nu upplever jag det som att jag har fått ganska mycket kontur för pengarna på det här objektet. Så jag är nöjd där och så tar jag Så där blev det. I nästa video ska vi göra ett par ljussättningar där vi tittar på hur färgen påverkar renderingen. Men nu är vi färdiga med D2. Vi ses i nästa video. Tack och hej!